Ett. Två. Kör! De är iväg. Rut på Brasse främst. Snabbt från tillägg galopperar dock 7 Björnemyr Ludvig. Där utvändigt finns 8 Sibor, invändigt 2 Sundsättes Freja. Som fjärde har vi med nummer 3 Gangsi, då pressar nummer 8 Sibor, tar över kommandot ser ut som. Längre ner på innerspår finns nummer 4 Kake. Utvändigt där bakom 5 Drömsaga, mellan hästar finns Obelix Rex. Har i sin rygg 10 Lillsigne. Där finns på innerspår också Odinprinsen Sikvelands stjärna. Vi kommer upp till 500 meter. Sibor leder, öppnar halvarvet på 34,0. Med 1500 meter till mål. Vi har Rut på Brasse som andra. Som tredje följer Gangsi. Utvändigt om den nu, bakom den Kake. Där finns Sundsätters Freja. Längre ner i andra spår Drömsaga. Där finns också med 13 Klacksilver. Bakom den har vi med Odinprinsen på innerspår. Där finns också Obelix Rex och Sikvelands stjärna. Strax kommer vi upp till passering 1000 meter. Dit kommer Sibor på 28,5. Bra klös i grejerna när vi nu går ut på slutrundan med Sibor främst. Vi har Gangsi i ryggen. Kake är första häst i andra spår. Galopperar Rut på Brasse. Lucka till Sundsätters Freja som på sin utsida har Drömsaga. Invändigt finns också Kometen. Däremellan hästar Obelix Rex. Där finns Lillsigne. Väg fram i tredje provar Klacksilver. Drar med sig Lillsigne med där också. Lite längre ner finns Odinprinsen på innerspår. Vi har också med Sikvelands stjärna som nu är på väg att attackera långt ner i kön. Men det är långt fram till nummer 8 Sibor som nu kommer upp till 1500 meters passering. Verkar de på 28,4. Kake följer som andra. Som tredje finns 3 Gangsi. Där bakom kommer de nu på bred front. Det är Lillsigne som har bra fart under tassarna uppe som fjärde. Har med sig Klacksilver invändigt som nu uppe som tredje. Men det är som sagt var långt fram. Vi har också där Järvsö Christian mellan hästar. Vi har dem nu in mot upploppet med nummer 8 Sibor. Som har pulveriserat kan man säga sina konkurrenter. Lämnar dem långt där bakom med 200 meter till mål. Sibor har ett klart grepp om händelserna. Länsar undan upp som andra ser vi med Klacksilver. Vi har däremellan hästar också med nummer 10 Lillsigne. Men segern är klart. 8 Sibor, Lena Fritz vinner före 13-10. Ja, då har vi Lena Fritz i vinnarcirkeln efter Per-Norr Lindströms träning. Stalla Pello som har haft många framgångsrika hästar. Kallblod då. Ja, Lena, bra start. Ja, nej men han är kvick i benen. Man behöver bara hålla igen första biten så att han har travat in sig och slappnat av. Sen så är det ju en riktigt fin travare. Absolut, du fick väl rida ganska långsamt. Ja, men jag vet inte hur tiderna stämmer egentligen. Min tid stämde inte 34 första fem, men det var väl ganska skönt också. Om det gick lite långsammare då, första fem så kunde vi elda på lite sedan. Då. Han är inte tom i mål heller, så att, det är en riktigt bra höst. Ja, det var ju nytt rekord då, 28 gick han 4 tror jag. Och själv då, har du några egna som du tävlar med nu? Men jag har en 4-åring hemma som har gjort några starter i år och som dess rullar lite grann i loppen och får väl hoppas att han får lite bättre spår nästa gång så ska vi ta dem med han också. Vad heter den? Southridge Jeremy. Absolut, det ska vi komma ihåg. Ja, Lena, du satsar på båda disciplinerna även i fortsättning. Men precis. Jag kör väl inte så jättemycket. Det är väl mest att rida. Jag ska hit på tisdag och försöka vinna ett lopp då tänkte jag. Annars är det väl mest ridning som sagt va?
Stort grattis. Tusen tack. Och naturligtvis till gänget bakom, Per-Arne Lindström med flera.